Men du är ju Sveriges Warren Buffett kan man väl säga, eller? Det är väl lite så som ja, liksom, du själv brukar. Det har gått bra, men vi får väl se om jag lever om 20 år. Det har det gått då. Men det är framförallt att jag har upptäckt ju Warren Buffett 1996 när den här första riktigt bra biografin kom ut. Och sen har det varit lite ledstjärnan både för Spiltan Invest och sen har vi startat ett fondbolag då, Spiltan Fonder, som Spiltan Invest äger 80%. Och då har ju Warren Buffett varit ledstjärnan eller den investeringsfilosofi han köpa, behålla, vara långsiktig och köpa stabila kassaflöden och som drivs av värdiga människor. Det låter jätteenkelt, men det är svårt. Och sen har jag skrivit en bok då som kom 2009. Så här blev Warren Buffett en av de rikaste i hela världen, så att säga. Men det var ju just det finns ju 200 böcker om Buffett på engelska. Så här kan man säga var en svensk sammanfattning just det. Av de här olika biografierna och lite grann vad han skulle gjort i Sverige. Vad han skulle köpt för bolag. Och då blir det väl att man får det här. Annars finns det ju andra som är också duktiga som liknas vid Warren Buffett till exempel. Fredrik Lundberg, jag har sett en artikel om att han också är lite Buffett-strategi så att säga. Precis, och han hade ju några år på sig där innan du började då, kan man just säga. Det. När började Buffett? Ja, han började ju mitten på 50-talet och sen då har han ju drivit Berkshire Hathaway som är hans bolag sedan 1965 kan man säga. Blir man gladare om man har mycket pengar? Ja, det är ju alltid över en viss nivå så att säga. Det är liksom, marginalnytta minskar ju. Det är klart att om du inte har pengar så du kan köpa mat är det inte så roligt. Va? Men när man har det finns några studier på det där att liksom när du nått någonting på 200-300 000 i årslön, ja, då blir det ganska stor marginalnytta så att säga. Utan det här med lycka har inget med pengar att göra egentligen. Utan det är att du har vänner och bekanta och släktingar som du umgås med och ha ett kul jobb. Det tror jag det är de viktigare faktorerna egentligen än att ha mycket pengar. Jag tänker när man är ung så har man väl kanske den uppfattningen att okej, jag ska bli miljonär, jag behöver liksom kämpa på, jag behöver tjäna mycket pengar för att bli rik. Man känner den här drivkraften på något sätt. Jag misstänker att du hade det också där från början. Kanske nu också. Ja, det tror jag inte var så viktigt egentligen, utan det är väl just att göra något eget och förverkliga sig själv. Det är ofta många entreprenörer som har det, att man tycker man vill göra något själv och man vill förverkliga en idé och sen blir det förhoppningsvis bra så småningom då, när man har jobbat med det. Ser du dig själv som entreprenör eller investerare i första skedet? Ja, jag är ju entreprenör i form av att jag har startat Spiltan då. Och även lite entreprenör i form av Spiltan Fonder, det var jag med i grunda också. Så det är klart att vi är ju entreprenörer och nu har vi blivit investerare i och med att det är det vi håller på med de pengarna vi har. Och du nämnde lite tidigare där kring att du kom från en entreprenöriell familj, om jag förstod det korrekt. Just det är familjeföretag då. Vi håller på och säljer Scania lastbilar och Volkswagen Audi, norra Skåne och Blekinge och Alingsås kommer vi ursprungligen från. Så det var min far som startade här 1955 strax efter jag föddes då. Det var innan det var coolt att ha företag då, lite grann? Ja, lite grann. Det blev att han var faktiskt lanthandlare som blev illurad i det här då. På 50-talet var det ju ballast man kunde hålla på med bilar då. Och sen blev han framgångsrik får man väl säga. Och sen är vi då 3 bröder och varav 2 har varit aktiva i bilfirman hela tiden. Och jag var kanske inte lika intresserad av bilar, bara läsa och hamna i USA. Och så har jag varit lite annan karriär. Men jag är fortfarande aktiv och med i styrelsen och delägare i bilfirman. När var du i USA? Från 1978 till 1985. Det är en lång period. Ja, det är liksom man brukar säga det. Efter 4-5 år kanske man åker tillbaka då. Men jag var ganska amerikaniserad då, men det har väl runnit iväg nu, eller runnit bort. Men kan man säga att det formade din syn på investeringar och kapitalism när du var där? För att jag misstänker att under den perioden var det en ganska stor skillnad mellan USA och Sverige. Ja, lite grann, men det är klart att det är framförallt det här med Buffett och den här boken. Han råkar ju läsa på samma universitet som jag var i New York, så jag blev lite extra inspirerad av honom då, men jag var inte så intresserad av aktier då, utan det har först kommit
I och med att vi startade Spiltan och sen blev det här med Buffett och hans investeringsfilosofi, och sen har det utvecklats då framförallt sedan 1997 kan man säga. Och Warren Buffett, är han världens rikaste man fortfarande? Eller har det är Elon Musk har gått om där Bezos och Musk och de här som har slagit honom. Han är bland de rikaste här fortfarande. Precis, men han är ju också mer först och främst kanske långsiktig investerare snarare än entreprenör ju. Om man ska det kan man ju säga att han har ju varit extremt långsiktig och köpt och behållit bra bolag som sagt då. Ja. Och investerat i. Och har en bra idé och han har sådana här korta kommentarer, och det mesta har blivit otroligt framgångsrik och är numera otroligt mycket citerad och egentligen hans filosofi. Men för samtidigt är det då svårt att följa, för att när du sportar och arbetar, den som är aktiv som vinner, här är det faktiskt tvärtom när det gäller placeringar. Så det är otroligt svårt för de flesta människor att begripa det. Om man ska dra några liksom generella råd kring investeringar och pengaplacering för lite olika typer av målgrupper. Om vi börjar kanske med någon som är i 20-30 års åldern, någon som är 40-50, någon som planerar för sina barn. Finns det någon generell tanke där om man ska gå i din och Buffetts anda? Ja, det är ju enkelt då. Köpa, behålla bra bolag och sen behålla dem länge. Det är ju liksom Buffetts filosofi och vår filosofi, och inte ha för mycket transaktioner i portföljen. Och det är klart att och när man är ung då, så är det väl viktigt att man har 100% aktier eller aktiefonder. Och då måste man beräkna eller vara med på att det någon gång kan det komma dåliga år. Det går ner ganska kraftigt, men då ska man inte sälja av, utan då ska man fortsätta och så placera varje månad då, kanske 10% brukar jag ju säga av det man får in varje månad, så fortsätta med det hela livet och ha lägre kostnader än intäkter. Då blir du miljonär så småningom och blir rik. Och så är det bara frågan hur mycket man kan sätta av och hur lång tid det tar beroende på börsen då. Men vad de flesta gör är att de säljer av. Kanske när det går ner, då säljer man av allting, man blir nervös. Det är inte så bra. Och sen då kanske att man har för höga kostnader, att man inte gör det här själv, utan man går till någon rådgivare som kanske egentligen är en säljare av sina egna produkter och som kanske har höga avgifter då. Och då är det här med ränta på ränta, alltså det är ju världens 8:e underverk, att även ett litet belopp kan bli ett stort belopp med långa spartider och med rätt räntesats så att säga. Och då är det klart att man då tappar 2%. Och då kan man faktiskt tappa kanske 30-40% av slutresultatet på 20-30 år. Så det är ett vanligt misstag. Och att man har för mycket transaktioner i portföljen så att säga. Okej, nu har det här dubblat sig, nu säljer jag. Men om man har bra bolag ska man behålla det över långa tidsperioder. Men är det som skiljer, skulle du säga, ett fondbolag från ett investmentbolag? Att ett fondbolag, misstänker jag, har fler transaktioner, eller? Ja, dels teoretiskt sett i en fond kan ju alla komma att ta ut sina pengar teoretiskt sett, även om de inte gör det. Så de har ju en tendens kanske att ha mer transaktioner och ha mer likviditet. Ett investmentbolag som Spiltan Invest, vi har permanenta pengar, så vi kan ju säga att vi köper och behåller, vi har ingen exit-strategi kallar man det för. Så vi är ju då, kan då vara mycket mer långsiktiga och inte tänka på det här med likviditet. Men det varierar mellan olika förvaltare, så det finns ju förvaltare som omsätter sin portfölj 100%, alltså köper och säljer alla aktier i en portfölj, och så finns det förvaltare då som typ Spiltan fonder som gör ganska få transaktioner, kanske omsätter 5-10%. Men man måste alltid ha beredskap för att det kan komma utflöden ur en fond. Och därför har man kanske lite större bolag. Men om man då har den här så att säga, köp- och håll-strategin så är det kanske mer fördelaktigt teoretiskt sett att man har den klassiska beskattningen, att du beskattar när du säljer som privatperson då, snarare än en ISK eller vad heter det tidigare? Just det. Nej, men det är ju lite grann hur långsiktig, där upp lite grann, hur långsiktig man är. För att på en ISK nu har den skatten ökat tack vare räntorna ökat, så du kanske betalar nästan 1%. Och det är klart att om du har då i 20 år så betalar du 1% varje år. Då har du ju ränta på ränta där. Och då blir det kanske bättre att betala skatten efter 20 år.
Och dessutom om du gör förlust kan du dessutom dra av den. Men samtidigt om du köper lönsamma, stabila bolag som kanske ger 3% om du är direktägare i ett stabilt lönsamt bolag som ger 3% i direktavkastning. Då om du har det på ett vanligt depå, ja, då får du betala 30% skatt varje år. Då är det ju 0,9%. Då kan det faktiskt vara fördelaktigt att ha ISK också. Så jag tycker man kan fundera på att ha både och. Att man har extremt långsiktig innehav kanske man ska ha på vanlig depå och för lite mer kortsiktiga placeringar. Men jag pratar ju 5-10 år. Då tycker jag att det är absolut fördel med ISK också. Ja, men om man ska späcka i lite såna moderna AI-bolag och annat skojs, då tänker man sig att det är jättesvårt att bedöma värderingen på lite längre sikt. Ja, men det är ju inte min modell då, utan vi håller ju inte på med att det med spekulera, köpa och sälja och trada, det tror jag inte på då, även om det är ett antal som försöker det. Men det tror jag inte på, utan man ska vara långsiktig, köpa och behålla. Det tar mindre tid om man blir en vinnare på sikt. Och det är ju många som håller på att trada, köper och säljer så när börsen går upp. Men se, händer någonting som inte har räknat med och ska man dubbla pengarna tror man och sen kanske när det går ner ännu mer så förlorar man allt. Så det finns ju ett antal exempel på det även i professionella placerare som håller på och köper och säljer och gör ett misstag och så ska man rätta ut det misstaget och sen går det helt åt fanders. Det är ju lite lågkonjunktur nu, va? För många. Eller? Ja, det kan man säga att det är lite tuffare tidigare. Skulle du... en del säger att det blir värre också. Eller spekulera kring det. Ja, börsen har ju gått upp här. November, december var jättepositivt. Det var ju liksom kanske som lågvattenmärken någon gång i september, oktober förra året. Så nu är väl alla lite mer optimism trots allt. Och... Så framtiden är alltid osäker, så att om man ska gå på det så kan man alltid vara orolig för någonting och det är krig och massor med saker. Men börsen lever ett eget liv, så jag tror att man på lång sikt ska man ha exponering mot aktier och aktiefonder och för att man ska vara vinnare på lång sikt. Men om det blir en utdragen recession som jag vet att några har spekulerat kring, i alla fall från USA-hållet, jag vet inte, det kanske kommer hit också, ingen aning. En del är positiva, en del är negativa som sagt. Men är det någon speciell typ av position som du ser framför dig som är vettigare än andra i så fall? Eller gäller reglerna generellt sett? Ja, det är ju ingen som vet. Men nu senast tycker jag det har varit mer positiva tongångar. Räntorna kanske har toppat och på väg ner. Och även om det kommer lite negativa nyheter då, så att jag tycker man kan vara ganska positiv om framtiden trots allt och att man är en vinnare, man har aktier eller aktiefonder, så jag skulle inte vara så där jätteorolig för det, men då är det just det här med placeringar, hur mycket ska man ha i aktier och aktiefonder som stiger mer på lång sikt, men några år går de ner, eller hur mycket ska man ha på banken eller i ränteplaceringar, och det är klart, det får man själv avgöra hur mycket man ska ha den mixen då. Om man är en 30, 35, 25 kanske, jag vet inte, en person som har ett jobb eller kanske är egenföretagare, inte har investerat någonting tidigare. Har vi liksom några tips för att komma igång som är ganska generella men också långsiktigt smarta? Ja, det är väl att sätta av en del av de intäkter man får. Och det är ju fördel med fonder. Att man kan sätta av 100 000 kronor eller då får man riskspridning i första tusenlappen och så göra det varje månad. Antingen privat med skattade pengar då, eller i någon typ av tjänstepension. Det har ju 9 av 10 svenskar har det, att man placerar i det. Och sen om man har lite större belopp, då är ju mitt standard då, om man ska köpa svenska investmentbolag då. Ja. Typ Investor, Industrivärden, Latour, Lundbergs och kanske lite Spiltan Invest om man får marknadsföra min egen aktie då. Så det är väl då får man hela börsen och man får lite onoterade aktier och man får exponering mot olika branscher. Så det är, om man ska placera ett större belopp så tycker jag att det är en bra idé. Men just månadsspara är ju fonder alldeles utmärkt, och det ska ju alltid vara en indexfond eller en aktiv fond som verkligen slår index eller försöker slå index. Och inte då, vad jag kallar för en dold indexfond som ofta stora förvaltare har, att man säger att man ska försöka slå index, men man försöker det lite då. Så det är det man ska se upp med. Tänker du att alla oavsett inkomst har möjlighet att investera?
Ja, det är klart att det blir ju tuffare. Ju mindre pengar man har, det är så klart att det är svårare med alla. Det är ju enda sättet faktiskt att bli rik, det är att ha lägre kostnader än intäkter varje månad. Och det är klart, även om du inte har så hög lön så blir det faktiskt ganska mycket pengar. Och det är ju problemet att de som har mindre beställt, att då tror de att det enda sättet att bli miljonär är att köpa postkodlotter eller trisslotter. Men de som är förmögna, de som känner till statistik, så är det ju då är man en förlorare, för det är så otroligt få som vinner. Men däremot om du sätter av ett belopp varje månad så blir du en vinnare på sikt. Mm. Långsiktigheten, du var inne på ränta där. Är det den stora delen av strategin egentligen? Ja, det är ju världens 8:e underverk, sa ju Einstein. Så att det är ju så Einstein det? Ja, så att det är ju enkelt att även ett litet belopp kan bli ett jättestort belopp med långa spartider. Så att men det gäller ju inte att avbryta det där utan fortsätta och spara hela tiden. Och det är ju fantastiskt att, ja, jag brukar ta exempel där med 170 kronor i månaden som man, typ en postkodlott. Efter 40 år, om man tror börsen går upp 10%, då har man faktiskt 1 miljon. Mm. Och sen har man då, klart om man tjänar 25 000 och betalar 30% i skatt kanske, då har man ju 17 000 kvar, 10% av det är 1700 kronor. Mm. Ja, då tar det faktiskt bara 20-25 år. Utan det viktiga är just att man har lägre kostnader än intäkter varje månad. Och det är många som är riktigt förmögna eller har höga löner. Som gör slut på allting, eller till och med tar lån för att ska åka på semester för om du gör slut på varje månad. Så att det är inte faktiskt hur mycket du tjänar, utan det är att du har lägre kostnader och intäkter varje månad. Och inte spenderar, det är ju trevligt med en resa tycker jag, trevligt och god middag och sådana saker, men prylar. Är du alltid någon som har bättre bil eller bättre klocka och så där ska man, och då det är klart att man spendera hur mycket pengar som helst, men det är ju ganska kortsiktig lycka när du spenderar på prylar. Men däremot en resa eller umgås med familjen eller ut och gå i skogen kan ju se samma lyckupplevelse. Ja, det tror jag är mer egentligen. Men jag tror just i dagens samhälle också för yngre personer som just jämför sig mycket med andra på sociala medier, och man får de här men nu har ju du gjort lite clickbaitiga titlar på dina böcker med flit naturligtvis för att locka dit folk att läsa och förstå att det är den här långsiktiga principen. Men på sociala medier så är det ju verkligen så här blir du rik på 12 månader. Kan man bli rik på 12 månader? Ja, det är klart, om man spekulerar rätt så är det klart att det finns ju de som köper optioner som har, men det är stor chans att de blir noll, men det är klart att du spekulerar i att börsen ska rasa och sätter 100 000 på det och börsen verkligen rasar, då klart att kan du göra 1 miljon, men de flesta misslyckas ju med det. Då ska man ha lite tur då med tajmingen. Ja, då kan man bli lite arg på sig själv kanske om man missar, vilket man säkert gör. Ja, det är lite tråkigt då. Lite tråkigt. När ni på Spiltan investerar i företag, är det något speciellt som ni kikar på? Ja, vi är ju breda då, så vi investerar både lite grann i tillväxtbolag som vi tycker är jättespännande, som kan kanske bli värt 100 gånger. Paradox till exempel? Ja, till exempel då det här dataspelsbolaget eller så. Men vi investerar även i stabila, lönsamma bolag som de har mindre chans. Men om de växer med 15% eller vinsten ökar med 15% om året, då har man dubbelt så mycket pengar om 5 år. Och det är väl så spännande då. Kan ju vara, men samtidigt lockas man. Så vi håller på med hela spektrumet av investeringar, men det är just minoritetsposter. Alltså vi ska hitta duktiga entreprenörer som vill vi investera tillsammans, och sen då ska vi hjälpa dem och är aktiva i styrelsen och jobba med dem. Och det är både noterade bolag men framförallt onoterade bolag som vi lägger tid på då. Men om vi tar Paradox där som ett exempel. Jag föreställer mig ju inte dig som en gamer. Det kanske det är, en tv-spelsperson. Nej, det är ju inte varit. Vi var väl... Ja, vi har fått kritik för hur vågar ni investera i sådana här dataspelsbolag som är lite... Ja, men det visar sig vara en... var vid den tidpunkten, men då klart hade vi ju träffat entreprenören, och vi var Håkan Sjunnesson då som våra investment manager. Han har ju träffat entreprenörer och jag hade träffat dem, och vi bedömde att det här var en spännande bransch och att det här kom med
De har ju liksom en liten nisch med sån här grand strategy, att man kortbaserade spel, att man spelar andra världskriget eller medeltiden. Ganska nischat liksom. Och då det finns ett antal fans över hela världen som är intresserade av historia och håller på med det här. Och det var ju det nya då 2009-2010 när vi investerade i bolag. Det var ju att det här med digitala nedladdningar kom. Så om du befinner dig i Brasilien eller i Sydkorea eller i Säffle, så kan du ladda ner det här Paradox-spelet. För innan dess var man ju tvungen att ha en fysisk distribution med en box. Så det var det vi såg lite grann, att de hade en nisch. De var duktiga på det och att det här skulle komma. Men sen att det skulle kunna bli en sån fantastisk succé, det hade vi givetvis inte räknat med som det blivit. Och i och med att det var ju omsatt 60 miljoner och tjänade 2,5, och nu omsätter de väl 2,6 miljarder och tjänade 700 miljoner förra året. Så det är värt. Och sen har då värderingen gått upp, alltså en multipel expansion kallas det. Då tyckte vi var dyrt att betala kanske 12 gånger vinsten, och nu värderar börsen det här till 20-25 gånger vinsten. Så att det var både att vinsten ökar dramatiskt och att börsen värderar det här mycket högre. Men då var det primärt siffrorna som ni kikade på då? Eller här tog ni in liksom experter också i och med att det var ett helt nytt kanske affärsområde? Nej, det var mer en diskussion. Alltså det är det här med värdet på ett onoterat bolag. Det är liksom inte... Det hade vi en viss känsla. Normalt kanske man bara betalar ett stabilt lönsamt bolag. Kanske man betalar 5, 6, 7 gånger vinsten om det inte är allt för stort. Men samma... Om man sätter ihop massor med sådana bolag, då värderas de till 15 gånger vinsten på börsen. Och i fallet Paradox, då var det väl att det var en spännande bransch. Då fick vi betala 12 gånger vinsten. Och nu värderas ju bolaget till 20-25 gånger vinsten. Hade Warren Buffett investerat i Paradox, tror du? Ja, det är väl tveksamt i och med att det med högteknologi, med samtidigt bolag var lönsamt. Och han tycker jag, men om man har en mur runt intäkterna, så att säga, när du har de där, nu har de vuxit till 6 miljoner spelare. Ja, då kan du till exempel höja priset för att de tycker om att spela spelen. Det kommer nya versioner av de här spelen. Och då har du dem, kan man säga, en mur runt intäkterna. För då, man hoppar inte av ett Paradox-spel och börjar spela Candy Crush Saga till exempel. Man sitter på bussen, utan det är ju superfans som man har lagt hundratals timmar. Så på så sätt kan man säga att vissa delar kan man säga att skulle nog Buffett gillat. Men då är Paradox, kan man säga, nischledare på de specifika typer av spel där de ger sig in. Och sen så späckar väl de lite grann också. Ja, för jag vet, Warren Buffett har ju lite sådär, det är väl Coca-Cola och sådana där typer av... Ja, det är ju varumärken då. Ja. Starka varumärken är ett, för då kan du höja priset. Och det är klart att i den här boken 2009, det var det ju vilka bolag han skulle investera i Sverige. Ja, det är just Avanza Nordnet som har varit fantastiskt framgångsrika, för när du väl börjar och blir kund hos dem, och då byter du inte, för det är jättesvårt att byta konton och allting. Det är samma med banker. Hade jag med Handelsbanken, och jag hade ju med då, och så var det olika branschförutsättningar. Till exempel Nibe har ju varit otroligt framgångsrika, för de håller på med värmeväxlare som fler och fler ska ha. Och det jag missade var just H&M, som hade ett starkt varumärke, men de missade lite grann trenden här med digitalisering och e-handel. Så de har ju inte gått lika bra som många andra bolag då. De har sett tillbaka 15 år. Det här med, för att, Buffett brukar väl säga liksom att han investerar bara i sånt som han förstår själv, som han tycker är liksom, ja, men det här kan han bryta ner och förstå på varje komponent egentligen. Och Coca-Cola är ju en sån sak, men jag tänker just kring Coca-Cola, jag har ju pratat tidigare i podden med om lite hälsa och sånt där. Socker anses ju kanske inte vara det mest nyttiga nu för tiden. Och det är väl liksom en av Coca-Colas stora frågor att brottas med, förutom plastbiten liksom. När det kommer till den etiska aspekten, om man så vill, liksom, att man säljer socker. Har du någon tanke kring det i hur ni investerar? Ja, det är ju vissa branscher då som inte... Det är sån här betting. Vi håller på med dataspel, men betting har vi inte... Vi var faktiskt tidigare investerare i Kindred, eller Unibet som de heter nu. Hette tidigare då. Men det sålde vi när de noterade sig då. Vi tycker om att spara då. Vi tycker inte om konsumentkrediter och sådana här sms-lånebolag. Har vi kanske fått någon fråga på att tacka nej till. Och sen är det då mycket som är svårbedömt. Det är ju sådana här medicinska bolag.
som har fas 1, fas 2, fas 3. Det tar ofta längre tid. De har i och för sig skapar ju värde genom att kanske få nya mediciner. Och sen är det kanske vapen har vi väl tackat nej till, även om det har blivit lite nya tider runt det också. Så att det är ju ett antal vi tänker på liksom, och det är ju så svårt det här med moral och etik och vad man ska investera i, för att du har din moral och jag har min moral. Vi försöker ha vissa saker som vi tackar nej till omedelbart, men det och försöker ha det med göra det som vi tycker är vettigt och branscher som kan skapa värde som är miljömässigt och kanske med kan ju säga att Paradox är ett sånt exempel. Istället för att skicka ut boxar och ta massor med transportkostnader så är det mindre kostnader att ladda ner spelen. Och till exempel kan man ju hävda. Vi har andra exempel på det. Jag tänker just kring, som du nämnde där, var det Candy Crush eller vad det heter, från King, va? Det är ju lite mer kasino influerat i hur det fungerar än kanske de spelen som Paradox gör. Ja, de tar ju betalt för spelarna och så kan man nog spela om dem hela tiden och få en ny spelupplevelse. Så kommer det nya versioner som man betalar för. Men de här andra spelen är ju ofta man ska ha mikrotransaktioner. Om det är 100 som spelar så är det 5 som köper till extra grejer. Så det är 1% som köper till jättemycket och som ger de verkliga intäkterna till de som håller på med framförallt mobilspel. Och då måste du lägga mycket pengar på att få in spelarna. Så det är ofta lite problem med det. Men det finns de som är lönsamma eller har framgångsrika med det också. Jag fattar. När vi snackar andra tillgångslag, typ guld, bitcoin, sånt där. Är du, har du någon tanke kring den? Alltså, har ni investeringar i den typen av tillgångslag? Nej, det har vi inte gjort. Alltså, guld och bitcoin är ju lite grann samma. Guld är det gamla bitcoin och bitcoin är det nya guldet. Och det bygger ju på att någon annan vill betala mer för guld i framtiden. Det kallar vi för spekulation. När du investerar i ett bolag som har kassaflöden och intäkter, då investerar du. Så att jag vill hävda, nu för sig bitcoin gått bra de sista månaderna, förstår jag, men det är ingenting som vi håller på med eller skulle rekommendera. Men det är klart att man har viss förståelse för de här, man är kritik mot centralbanker och att de bara trycker upp nya pengar och det blir inflation och sådär saker som man har viss förståelse för. Man kallas för fiat-valutor. Just det. Så att, men det är ingenting vi håller på med eller kan rekommendera. För jag pratade ju med Michel Ruffley här för några veckor sedan i podden och då pratade vi om guld. Och han klassificerar ju guld mer som en hedge än en spekulation med tanke på historik och hej och hå, att det finns en viss motbalans kanske kring den typen av investeringar som du representerar. Ja, det finns väl en viss logik i det. Om du tror att världen går under eller att det blir katastrof, att du har 50% i guld som du kan ta med dig och flytta vad du vill. Men är klart att om det händer kanske vi har andra problem. När ryssen kommer. Oroa sig för, så att jag inte ingenting jag själv håller på med, men man kan ju förstå för dem som köper konserver och har vatten hemma för emot när katastrofen inträffar. Det är väl lite grann samma tänk där. Okej, så du tänker att guld är en del av prepper-mentaliteten där lite grann? Och då att den är... En del av prepper-mentaliteten? Och då att man är... Alltså som de förbereder sig för krisen aktivt. Ja, det kan man ju tänka sig att man har. Ser du på samma sätt på bitcoin? Ja, det är ju lite grann samma kan man tänka sig, att det är ju att hela världssystemet går samman och alla valutor i riksbankerna trycker upp för mycket pengar, så kan man ha samma syn på bitcoin. Men det är ändå det är lite bedrägerier och de hittar konton och grejer, så det finns ju risker med det också. Och sen är det ändå liksom hur måste hitta någon som vill köpa bitcoin för dyrare. Det finns ju inget underliggande värde i den tillgången eller skapa några intäkter. Det gör ju inte i kontanter eller guld heller. Ja, men det intressanta med just bitcoin eller den typen av kryptovalutor är ju att det finns teoretiskt sett en begränsning ju också. Ja, just det. Och sen också att det inte är knutet till en specifik stat, va? Det är väl det som är USPen, tror jag. Ja. Eller en av dem, eller den kanske primära. Om vi kikar på företagscykler så känns det lite som att back in the day, alltså gamla traditionella bolag, de hade ju en betydligt mer
långcykel än många företag som startar upp idag. Du får rätta mig om jag snackar skit. När det, liksom, det ska finansieras, det ska vara startup och man hoppas komma någon vart och sen så får det bära eller brista. Lite den mentaliteten också. Är det någonting som du ser när du är ute och kikar på investeringar, att den mentaliteten eller hur bolag byggs upp idag är annorlunda mot kanske från när du började investera i aktier? Ja, till viss del kanske man kan tänka sig att det går snabbare att nå ut till en bredare publik med internet och hela världen. Så det har vi ett antal framgångsrika svenska exempel. Så att, men annars är det ju ofta det tar längre tid än man tror. Man behöver mer pengar och mer tid för att vara ett framgångsrikt företag. Så att det är väl nog ganska mycket samma. Men på vissa delar kanske det går lite snabbare. Men ofta är det ju entreprenören och den idén och den drivkraft man har i kombination med lite pengar och en affärsidé som gör det. Man ofta tror som entreprenör tror man att det är frågan hur bråttom ska man ha så att säga. För det viktigaste du har som entreprenör, det är ju liksom ägande i ditt bolag. Om du då kan ta tid på det och ingen annan kommer på samma idé, och då kanske det inte är så bråttom, eller kanske du inte ska ta in någon girig riskkapitalist som tar en stor del av bolaget och så är pengarna slut och måste du ta in mer pengar. Så på så sätt kan det ju vara väl så bra kanske att ta det lite långsammare. Men det beror på branschen och just hur unikt din idé är. Men det finns ju olika typer av entreprenörer. Liksom. Som jag har aldrig tagit in riskkapital, men jag vet ju att det är många företag, eller inte hittills i alla fall, många företag som egentligen grundar sin affärsidé på att vi ska ta oss till den här milstenen, sen ska vi ta in så här mycket kapital, sen ska vi ta oss till den här milstenen, sen ska vi ta in det här kapitalet, för att ha den här exceptionella farten, eller konstlade farten nästan, för att kunna ta någon form av position. Jag tänker mig just utifrån värderingsperspektiv måste det vara mycket svårare också, för det blir ju lite mer spekulativt. Ja, och sen är vi många som nu att det tar längre tid och då har man den typen av bolag har ju problem nu att finansiera sig själva. Vi ser ju exempel på cykelbolagen som går i konkurs annars. Så det var ju lätt, och när pengar inte kostar någonting. Det var ju gratis pengar här för 2-3 år sedan. Då var det ju lätt för den här typen av bolag, och nu är det mycket tuffare. Och då är det ju farligt att ha den strategin, och då får man ju kanske den här nedåtrundan, man rundar till lägre priser, och ändå man tittar på lönsamhet och kassaflödespositivitet så har blivit mycket viktigare. Så att, och sen är ju nackdelen med den här modellen är att om det tar längre tid än man tror, så kan man ju då, om man börjar med vi är 3 stycken som har 33% var, det kan ju ta in pengar, så kanske till lägre värdering, och kanske slutar med att man har 0,3% kvar, och det är inte så roligt, för då tappar man ju drivkraften. Som entreprenör. Så det är ju hela tiden en avvägning som investerare, att man vill ju inte heller späda ut entreprenörer för mycket. För då blir de ju inte motiverade att jobba vidare. Är det i ett bolag entreprenören i sig som är den absolut viktigaste framgångsfaktorn, skulle du säga? Ja, absolut. Och man tittar ju på vad har de gjort tidigare och vad har de för drivkrafter. Och sen är det affärsidé givetvis, och sen är det ofta då som det fall när vi tittar på tidiga faser, det är ju det här med värdering, att man kommer och säger att man har en briljant idé, det här är värt 100 miljoner, du får 10% om du satsar 10 miljoner, och vi tycker att det är värt 10 eller 20 miljoner. Det är ofta faller på att man har höga förväntningar på, och det är klart att man har alla, det finns som sagt inte rätt, det är som brukar säga, det är som en tavla. Vad en vill Hanna betala för den här idén, det finns inget rätt och fel, även det finns vissa riktlinjer. Men då är det återigen, man vill tjäna snabba pengar. Snabbt upp, snabbt ner. Ja, så kan det ju vara då. Om vi kikar på Ray Dalio, känner du ju till. Lite grann, ja. Han har ju släppt ett antal intressanta böcker och filmer. Och han är väl kanske mest känd för den här teorin om olika ledande valutor och samhällets uppgång och fall lite grann, va? Att det är USA nu som är currency leader, och innan det var det England, och innan det var det om det var Portugal eller Spanien eller Nederländerna eller vad det nu var för någonting. Och att enligt Ray Dalio så skulle ju kurvan då vara på väg ner just nu, vi är på någon typ av topp, och att eventuellt Kina är på väg upp
Sen har det ju spekulerats om att Kina kanske inte alls är så starka som man hade trott heller. Men om vi tittar på långa versus korta investeringar, eller investeringar som har funkat under din livstid, om vi nu står uppe på någon typ av kulle och ser liksom en uppgång bakom oss, men kanske osäkra tider framför oss, håller den strategin även i framtiden? Ja, det tror jag att det är ju ändå bolagen. Vad är det för kundnytta som man kan ge, så att säga, om det här lång eller kort trend, och liksom om du ser på paradoxar, då tror man ju att de här som håller på att spela de här spelen vill fortsätta och tycker det är en ny sätt att, trots att de spelen kostar mycket pengar, så är det ju en billigt sätt att ha underhållning. Och det är klart att vi ser på svenska investmentbolag, Investor har ju funnits i 100 år, och så länge du inte lånar pengar och köper aktier på belåning, då är det ju, och du har en spridd portfölj. Ja, det har ju varit otroligt bra investeringar, så det finns ju ingen som tror att det ska hindras. Så där, de där stora trenderna, eller det vad är vad är det för kundnytta man kan ge, och vad finns det för behov av de här produkterna? Nej, men det som jag spekulerat kring är ju liksom nu är inte jag ekonom på något sätt, men jag sitter och spånar här, men låt oss tänka att sen andra världskriget eller vid babyboom-generationen så blev det någon typ av makroekonomisk uppgång som fortfarande håller i sig delvis, och sen har det ju mikrotrender också upp och ner i högkonjunktur. Om den här makrokurvan börjar fallera lite grann eller gå över, det är bara rena spekulationer naturligtvis, men jag tror att många... jag känner mig inte insatt i det heller, så jag har ingen stark synpunkt på det. Pray and hold. Om man kikar återigen då på den här personen som aldrig tidigare investerat, eller kanske snarare om vi backar tillbaka till där du började din investeringsresa. För att komma igång med investeringen, vad upplevde du var liksom de största hindren eller problemen? Eller liksom... Ja, det är väl att våga. Det är väl att starta, så att säga. För det är många som sitter man sparar till sina barn och de sitter på bankkonto. Då blir det ju ingen avkastning. Men det är svårt. Många tycker att aktier är farligt och gå upp och ner, och att man är rädd för det här. Och vi har ju ett exempel, Helena Svensson, som vi anser på Spiltan, som delar ut böcker och som är kallad miljonärsmamma. Hon har ju gjort det själv, men hon hade ett jättestort motstånd. Av exempel av sin far då, som hade, till och med han var ekonomichef, men han hade förlorat pengar på optioner för jättelänge sedan. Du ska inte hålla på med det här, va? Så det är många, trycket runt omkring dig. Så att det är nog det svåraste, att börja. Och det är ju inte så svårt, det är mitt budskap. Starta en indexfond som följer med börsen, och så pengar varje månad, det är jätteenkelt. Eller köp 5 investmentbolag, du behöver inte göra någonting, kan åka och resa bort och så kommer du tillbaks, så är det en vinnare. Så att, men problemet är att folk inte har kunskap om det här, och man tror att man måste gå till någon som sköter, jag vill inte göra det själv. Och då kanske det inte är bra råd man får. Eller så kan det vara. Att gå in i till exempel Avanza Zero eller en sån typ av indexfond med väldigt låg förvaltningsavgift måste väl vara bra i så fall. Ja, just det. Men det är ju mitt budskap. Antingen ska man ha en indexfond med låga avgifter, följer börsen, eller så ska man ha en fond som är aktiv och som verkligen visat historiskt att de kan efter avgifterna slå index, och inte välja kanske en storförvaltares dold index, vad man säger att man ska slå index, men man har alla stora bolag, då hamnar man på index minus 1,5% i avgift och kanske 0,5% i transaktionsavgift. Då tappar man 2% varje år, som med ränta på ränta blir då en stor del av slutresultatet. Om man är en sån person som har hamstrat ihop ett par 100 000 på ett bankkonto, så har man ju senaste åren här tappat ganska mycket köpkraft med tanke på inflation. Just det. Och alltså, hur ska en sån person resonera? Ska man bara gå in och köpa allting på ett bräde, eller finns det någon typ av strategi där som du ser? Ja, det är väl att dela upp det då, för att det kan ju vara så, ingen vet någonting om framtiden, så det kan ju vara så att börsen rasar, det kan hända någon ny
Vi hade ju covid till exempel, rasade börsen på 30-40% på någon månad, så kan det inträffa. Så det är ju bra om man har 100, så kanske man ska dela på det 20-25 gånger över en tidsperiod. Det är väl min rekommendation eller standardrekommendation, och inte satsa allt på ett kort. Och det är ju ofta ibland träffar man folk, oj, nu har börsen gått upp här, nu har jag sålt alla aktier för det kommer att gå ner. Men det är ju också fel strategi, för att det här med timing, alltså gå ur in marknaden, det är så svårt, inte ens proffs klarar av det, för du måste ha 3 korrekta beslut. Först måste du gå ur rätt, och det är ingen som vet det. Sen måste du placera pengarna rätt under tiden, och sen måste du gå in rätt. Och det är liksom, ja, det var ju lätt att säga att man skulle, nu 2020, då skulle man ha sålt alla sina aktier i januari, och så kommer covid. Och då skulle man ju rasa allting, och då skulle man, men då var man inte så kaxig. Folk gick och dog överallt och hela världen skulle gå under, och då vågar man inte gå in även om man hade kontanter. Och så är det klart att det var några som kanske säger att det här borde lösa sig, men det var otroligt svårt det här mars-april. Och sen kom ju börsen tillbaks bara på ett halvår, så var det tillbaks nästan. Och det visar just hur svårt det var. I samma 2008, det var när Lehman Brothers gick i konkurs, och det var världens undergång var nära. Det fanns ingen likviditet i statspapper till och med. Men det var inte rätt då heller. Och Buffett, han skrev en sån här insändare i New York Times att now I'm buying American shares. Han har alltid gjort, för det måste ju vara en gigantisk köpsignal. Men så är man så påverkad av tidningen och Svenska Dagbladets näringsliv, då kom helt svart. Nu har krisen kommit till dig, att då sitta och våga gå mot det. Och det var inte oktober 2008, utan det var i mars 2009, och då var det ännu värre. Och om du inte investerar i mars 2009, då missar en uppgång på 60% resten av året. Så det visar ju så otroligt svårt det här med att gå ur och in, utan det visar att då är slutsatsen är att lägre kostnader, intäkter varje månad, och så satsa pengar i varje månad. Och då blir man en vinnare. Då måste man även ta de här nedgångarna och inte vara rädd för det. Ha lite is i magen. När det kommer till just covid här, som väl var den största eller närliggande stora krisen då. Då råkade jag göra lite såna där ad hoc misstag och tappa hela uppgången där tyvärr liksom. Satt du själv lugn i båten då? Ja, vi satt nog ganska lugna faktiskt. Vi vågade nog varken. Vi hade inte sålt innan, för vi visste inte om det. Och när det var under själva krisen, då var man ju nervös givetvis. Och så hade vi någon lite större affär på gång i april-maj där, som det var lite grann med bankkrediter och annat som inte genomförde då, men vi var lite på gång där. Men vi gjorde inga jätteplaceringar faktiskt. Nej. Ja, för det kändes ju då som att nu jävlar. Nu är det den här stora krisen liksom. Nu kommer zombiesarna snart. Men ja. Det är bra det. Du, hur mycket pengar har du? Hur menar du med? Okej, vi säger så här. Du säger ju i dina böcker, så här kan du bli miljonär som företagare, eller så här blir varenda svensk miljonär. Hur definierar vi miljonär? Ja, det är väl att man har 1 miljon tillgängligt typ i aktier. Men det är klart att många som har köpt en lägenhet är ju också miljonärer. Som har köpt det för 10 år sedan, som var miljonär också. Men det är väl definitionen att man har det i fastigheter eller aktier, kan man säga, i tillgängliga. Och sen blir det ju mindre och mindre värt med inflationen. Det blir ju mindre värt, så att säga. Jag menar, med de måtten mätt så är ju de flesta i Stockholmsområdet som äger sin bostad miljonärer. Ja, de har köpt hyfsat för länge sedan. Ja. Och det är ju det jag säger också, att alla, till och med sant, alla kan bli miljonärer. Även om det är klart det är svårt om du lägre inkomster, det är jättesvårt. Men du gäller bara att jobba på det, så lyckas man så småningom, även om det kan ta tid. Jag tänker, det är en sak att ha en lägenhet som är värd 1 miljon, 2 miljoner, 3 miljoner. En annan sak är att vara ekonomiskt fri, ekonomiskt oberoende. Och ytterligare en definition är ju liksom att vara rik. Vad betyder det ens? Har du några tankar kring det? För du har ju valt ordvalet miljonär här.
Ja, det är ju för att vara lite säljande och lite... Såklart. I och med att många som har den drömmen givetvis. Och det var lite kaxigt då när första boken kom 2008. Förlåt. Så var det ju lite dåliga tider och då blev den extra uppmärksammad. Men jag som sagt var det, men det ger ju en trygghet. Om man har pengar på bankboken eller har aktier, då kan man, jag skulle kunna göra det, jag skulle köpa den tavlan, jag skulle resa, man gör inte det nu. Utan då om jag sparar pengar och fortsätter så får jag ännu mer pengar i framtiden. Så det är ju hela tiden en avvägning. Ska man satsa, ha trevligt och ut och ha kul och dricka öl och äta räksmörgåsar, eller ska man liksom ha pengar långt i framtiden? Så det gäller att ha både och. Man ska ju leva också hela tiden. Så att det är väl avvägningen där. Men som jag sa lite grann förut, att det här med prylar är inte kanske så intressant, utan det är skönt att ha en trygghet. En trygghet, och man vet att det är samma, men man kan kanske byta jobb om man vill det, om man har ekonomisk trygghet, har lite pengar och så vidare. Så att man mår nog bättre om man har sen alltid en definitionsfråga hur mycket man behöver ha för att må bättre. Man har en ekonomisk trygghet istället för det är många som lever precis, pengarna tar slut varje månad och då är det ju slut den 23, så får man lön den 25, men då gäller det att sätta av typ 10% när man får in pengarna den 25, för att om du inte gör det så är ju pengarna slut. Du anpassar ju alltid kostnaden efter de intäkter du har, men då gäller det att sätta av pengar direkt och spara dem, för då bygger du upp ett kapital. Har du läst The Richest Man in Babylon? Ja, det är ju en av de här böckerna. När jag började med att skriva böcker så åkte jag till England och USA och köpte alla de här böckerna, så det är en av mina. Det är grundtesen. Det är ju 10%, exakt. 10% som det kommer från då. Som är det är ju hela grundtanken med den boken egentligen. Ja, just det. Om man är en sån här lägenhetsmiljonär då, om vi kallar det så, är det mer fördelaktigt att betala av sitt lån än att investera exempelvis i en indexfond enligt dig? Ja, det är ju liksom hur man är själv. De många som är i min ålder som är lite äldre, de tycker det är skönt att amortera ner så man äger sin egen bostad, så inte banken äger del av den. Så att om man är inte tycker om risk, så det kan det vara en modell då, fortsätta amortera hela tiden. Samtidigt tycker jag väl att man har när man kommer någonting, om du har lägenhet som är värd 3 miljoner ner på 1,5 miljon, då kan halva värdet kanske, så skulle jag kanske resonera själv då kanske det är idé att inte amortera utan får du köpa aktier istället, men händer ju alltid. Det kan ju hända, samma när vi flyttade ihop med min hustru på 90-talet, då köpte vi lägenheten, den var väl värd halva värdet efter 2 år. Det är så pass. Men det var ju som vi var med, men det märkte ju inte banken, så vi hade ju mer lån än vi hade lägenhetsvärde, men i och med att vi betalade amortering och betalade räntor så märkte inte banken. Och däremot om vi hade aktier så hade banken sagt, nu får du sälja aktierna. Så det är därför man kan låna på lägenhet men inte låna på aktier. Så att det tycker jag väl är någon grundregel kanske. Och det är lite en personlig fråga. Vill du inte ha några lån när du går i pension? Det är en trygghet och en extra reserv att ha ett obelånad lägenhet eller hus. Eller vill du vara lite mer riskorienterad och kanske man kommer ner till 50% av marknadsvärdet, att man då börjar köpa aktier som allting fungerar som det ska ju vara en bättre placering då. Så det är lite som man är. Om man har för mycket pengar, kan man må dåligt då? Må dåligt? Ja, eller bli stressad? Ja, det kanske. Det brukar jag. More money, more problems. Ja, jag brukar skämta om det lite grann när man säger man har inte några pengar. Det är ju inte roligt att gå och leva på vatten och bröd 3-4 dagar i månaden. Men har man för mycket pengar, då kan det bli problem. Det blir arvsvister och det finns ju ett antal exempel på det, att det blir bråk om det. Så det är inte säkert alls att det är bra. Utan jag brukar skämta och säga att man ska ha lite mer pengar i sina grannar. Då mår man bäst. Absolut att det kan skapa problem. Och framförallt är det ju, det finns en sån här det är lite sån här gammalt skämt i försäkringsbranschen då, när
när Gud kommer med döden så kommer djävulen med arvingarna. Och det är ofta många exempel med sommarstugor man har hört talas om att det är bråk och som är otroligt tragiskt att folk inte kan samsas även om de har ganska mycket pengar. Så det är ju inte kan säkra. Och det kan ju vara en gul vas som folk blir sura på och bråkar om. Och, så det är ju mycket tragiska saker att man inte har ett testament och förklarar för folk varför någon ska det eller sina arvingar då. Så det är ju otroligt tragiskt att det är så mycket, kan bli så mycket problem. Och det tycker jag man hör hela tiden. Eller då har man ju ett antal vänner och släktingar som har blivit utsatta för det. Ja, det är något att tänka på. Det är lite trist om man börjar investera eller spara pengar eller tjäna pengar, lägger det för att ha en trygghet eller för att själv förverkliga sig själv och sen så blir det arga miner i slutändan där. Ja, och sen i och för sig man död så blir man om man gjorde, men det är lite tragiskt att man... Så det är ju en viktig sån där klassiskt privatekonomiskt att skriva testamente. Och om man då fördelar någon att någon ska få pengar nu eller det är bättre att den personen får sommarstugan och inte de andra 2 syskon. Att man förklarar det för sina 3 barn till exempel varför man gör som man gör så att inte de behöver bråka om det när man inte har sagt det. Så det är ju ett sånt exempel tycker jag som är viktigt att man skriver ett testamente och om man gör någon fördelning eller ger pengar till någon och som kanske har problem att man förklarar det för de andra syskonen att så är det här, jag gör det här och jag tycker det är rätt eller de kanske har gjort någon tjänst som är värd pengar. Och då ska man ju förklara det. Men jag tror många som gör misstaget att man fördelar och sen blir det bråk och tråkigheter bland syskon till exempel. Hur är det med arvsskatten nu för tiden? Finns det en sån? Den är 0. Den är 0? Hur ska man tänka där då? Hur då menar du? Ja, jag tänker i ett testamente exempelvis då, om man har en massa pengar. Ja, det är väl just med fördelningen om man har... Det är ju många sådana här särkullbarn och annat att man vet om hur man ska fördela det. Men det är klart att man har samma fru och samma föräldrar så att säga. Då är det ju fru respektive som är det först och sen är det barnen. Men även där kan ju det vara bra att förmedla och tänka på till exempel man ska ha enskild egendom när man gifter sig, när barnen gifter sig, de får saker eller man definierar det i testamentet. Så att även om man har enkla familjeförhållanden, sen om man har komplexa familjeförhållanden, många som har gift 2-3 gånger och har barn i olika kullar, då är det ju komplext och kan bli bråk mellan, och så kan det hända saker som har aldrig inträffat, att en förälder som dör innan barn och så vidare. Så det kan ju alltid hända saker som man aldrig har räknat med och då kan det bli komplext om man inte har tänkt på det. AI är ju väldigt hett just nu. Ja. Använder ni AI på Spiltan? Ja, lite grann är det några som har börjat med det lite grann och man ställer frågor och sådär lite grann och sen har vi faktiskt tittat på något bolag nu som håller på med det. Va? Men det är klart att det är ju problemet när någonting blir hypat är att det är otroligt höga värderingar. Bubbla. Och då är det liksom, det var för 50 år sedan var det sån här 3D-printer som alla skulle hålla på med och liksom så hela tiden kommer det saker, så det finns ju en risk att många som hoppar på det här och hur en sak är att komma på ett bra program som någon använder och som ska förändra någonting, men sen gäller det att sälja det också, så att jag är väl lite skeptisk till det där och då att det och det är samma, det finns ett antal bolag som är otroligt högt värderade, va? Så att och många att det är stort förväntningsvärde. Och det är klart att en hög multipel. Ja, så kan man säga. Men det var väl lite grann som apropå Paradox och digital distribution och så vidare. Alltså det tog väl ett litet tag där innan det blev moget. Och det är samma sak här. Det finns ju en enorm hävstång i AI i alla möjliga olika typer av scenarion. Jag vet ju till exempel många hedgefonder har ju skapat liksom egna AI-verktyg för att göra sina investeringar. Men det går väl kanske lite stick i stäv där med Warren Buffett-metoden, tänker jag mig. Ja, det kan man säkert använda för att hitta bolag eller hitta konkurrenter. Det är viktigt när man gör en företagsanalys. Det finns säkert många sätt att använda det på. Men det är väl ingenting sådant som vi är. Men vi ska faktiskt ha en kurs på ChatGPT, så vi bara för några veckor sedan. Vi måste bli lite duktigare på det och liksom använda
de här metoderna som finns för när man kan bli effektivare. Och sen har det funnits till exempel paradox. Spelanledning att du får en ny spelupplevelse är ju för att du möter en AI. Robot när du spelar spelen. Att du spelar Tyskland i andra världskriget och då möter du vad som händer med olika traktat och olika grejer. Så att då möter man ju en intelligent spelmotor då. Tänk vad snabbt du kan skriva nästa bok med ChatGPT. Ja, det är möjligt. Ja. Sen är det lite, det kan ju bli fel också. Man får vara lite, få faktagranska. Så det var väl någon som hade slått in mitt namn där och kom fram till vad jag gjort. Och det var ju vissa chansningar som var fel då. Ja, den rundar ju av friskt med stark attityd. ChatGPT, så är det ju. Är det någonting som rika gör som inte andra gör? Ja, de kanske spenderar mer pengar då givetvis. Ja. Det är väl visst de som... Men det är ofta... Det är väl de som är nyrika kanske. Som spenderar pengar på klockor och liksom spenderar pengar på restauranger och sådär. Va? Men de som är... Det finns ju en amerikansk bestseller som heter The Millionaire Next Door. Som är just... Det är de som går omkring med jeans och har en gammal bil. Det är de som är miljonärer för de har lägre kostnader och intäkter och inte förhäver sig. Då blir man otrolig, då blir man rik så småningom. Men de som har höga inkomster och höga konsumtioner blir aldrig rika. Så att det finns ju några olika. Det finns ju de som slösar otroligt mycket pengar och spenderar privatflyg och allt vad man kan hitta på för någonting. Men det är ju lite grann vad du är. Jag själv är uppvuxen i Västgötland. Lite räcker, mycket går åt, säger vi. Alltså jag har alltid haft en sån där mentalitet så inte förändra mina vanor eller familjens vanor så där jättemycket. Sen klart att man kan unna sig lite mer med en räksmörgås och någon resa och sådär. Men inte... Där har du någonting hemifrån tror jag på något sätt. Var du uppvuxen eller smålänningar när jag åker ner till Småland och säger du ska ha lägre kostnader än intäkt. Ja, det har vi alltid lärt oss. Säger man i Småland till exempel. Men stockholmare, om det brukar skämta om man ska ha 5 gäster, då lägger man fram till 9 kakor och vi lägger fram 5 kakor. Så det tror jag är en sån där någonting man har. Och det är väl många som har den lätt att konsumera och man drivs av det. Men det är väl lite det här med image och yta och liksom att man ska upplevas kanske som framgångsrik. Och sen om man backar tillbaka till den där Millionaire Next Door-boken vill jag minnas en intressant anekdot där om vad var det, han hade ett skrotupplag eller någonting och så fick han av sin personal en Rolls Royce tror jag. Eller någonting åt det hållet va. Och han ville absolut inte ha den, han lämnade tillbaka den för att det skickar fel signaler. Och där kan jag ju hålla med. Att antingen så söker man status och en viss typ av image och har den bilden av miljonärskapet eller rikedom. Medans om man är kanske mer, som du var, nyfiken, entreprenöriell så investerar du mer för att upptäcka dig själv och skapa en trygghet. Så är det säkert. Är det en korrekt analys tror du? Ja, det är olika. Vi har olika mentalitet och olika drivkrafter. Men det är klart att det är många. Och sen är det ju det här med internet och sociala medier att man blir pressad. Man ser folk åka på semester till Seychellerna och det är klart lockas man att jag vill också göra det här. Och, så det är ju lite... Och du konkurrerar tråkigt. Ju inte bara med grannens bil. Nej, men det är tråkigt. Man är ju de här som är influencers. De visar ju det och det är klart att då sprids det väl ett intresse för jag vill ha lika bra själv. Det är väl, så det är ju lite tråkigt kanske. Men hur kan man bli nöjd där då? Ja, det är väl det här med lycka som jag sa förut där, men det är ju vänner, bekanta, släktingar och liksom familjen är viktigt och sen att det är kul arbete. Jag tror att det är det som skapar lycka och glädje i livet mer än den här prylen eller den här finaste resan kanske. Så att jag tror man ska, om man tänker så kan ju alla vara lyckliga så att säga, även om man har mindre resurser. Så det tror jag är modellen då. Jag tycker det låter jättebra.
Om vi ska lägga på några avslutande summeringar eller visdomsord, liksom, topplista över saker att tänka på om man som anställd eller företagare vill bli antingen miljonär då, eller ekonomisk fri. Hur ska vi stolpa upp det? Ja, det är väl det som vi varit inne på, det här med 10%, sätta av 10% av lönen, lägre kostnader, intäkter varje månad. Och sen vara långsiktig, köpa, behålla och ha den modellen. Och det behöver inte vara så konstigt. Och det är också kul, tycker man, frågar folk, vad är din bästa affär? Ja, det är ofta, jag har köpt en lägenhet, jag har köpt en villa, jag har köpt ett sommarhus. För det man har haft under långa tidsperioder. Mm. Om man har haft 20-30 år, då blir det ju bra. Mm. Man noterar man däremot aktier. Där har man då dubblar som, och då säljer man av dem, för någon mäklare ringer och säger you never go broke taking profit. Man förlorar aldrig på att ta hem en vinst. Men det ser man ju, nu har ju Spiltan varit en fantastisk resa med Spiltan-aktier, men det beror ju på att vi har Paradox, och sen vi Spiltan fonder som har gått upp mer än 100 gånger. 100 baggers, och då sålde jag ju inte Paradox. Första gången de dubblar sig. Och som många gör det, eller fyrdubblar sig. Vi har väl 2 bolag till som har gått upp 10 gånger. Men de flesta säljer efter de har dubblat sig en gång. Och då får alla de här fantastiska resorna. Och det innebär att det måste vara långsiktigt. Vi har ju snitt på de här våra 4 bästa bolag på 14 år. Som vi har haft dem, så det tar ju lång tid att bygga bolag. Det är ofta ett misstag man gör också. Är det som är rådet, att oavsett vad man tjänar, stoppa undan minst 10%? Ja, det är ju liksom den första för långsiktig pension. Så kan man ju spara ytterligare 10% med att ta bort saker som man inte... det här sluta slösa. Det kan ju vara... Jag brukar skämta om det här med kaffe. Liksom vi har kaffe på kontoret, gratis kaffe, så kommer man ändå med tunnelbanan, skönt att ha kaffe med 30 kronor eller 20 kronor, så kostar det 30 gånger 550, det blir 600 kronor. Ja, det blir ju då 7200 på ett år. Ja, det blir ju 1 miljon om 20-30 år. Så att det är många små saker som man kan spara på, eller vad nu. Eller ja, det är kanske bra att gå och gymma då till exempel, men jag går ut och promenerar på morgonen, det är gratis med lite andra gubbar och motionera, ha lite egen motion. Det är ju, om man tycker det är viktigt att få en PT och hålla på med det, så är det klart att det är jätteviktigt att hålla sig i form, man kan göra det på andra sätt. Men det är massor med små saker jag tror man gör. Ja, det värsta är ju då röka, sånt där, man förkortar livet, eller köpa lotter. Det är massor med saker man kan göra som man inte borde göra. Så man tänker på liksom istället satsa pengar på upplevelser och trevliga saker. När det kommer till just hälsa, nu är vi egentligen klara här, men skitsamma. Gör du någonting mer personligt för att må så bra som möjligt? Ja, jag försöker väl äta hyfsat nyttigt och mycket fisk och sådär saker. Men sen är jag ju lite dålig karaktär och dricker lite för mycket vin när man sitter hemma på kvällarna. Så att det är väl ingen sån där renlevnadsmänniska. Men annars är det väl lite daglig motion. Försöker jag hålla på med de här promenader då. Och lite skidor och som en fritidssysselsättning då. Det är väl jag håller på med då. Men ingen sån här utpräglad träningsmänniska eller renlevnadsmänniska kan jag inte säga att jag är heller. Men det gäller ju att ha någon viss typ av nivå av energi för att kunna tänka klart också. Ja, just det. Jättebra. Tack Per Håkan Börjesson för att du kom hit. Jättetrevligt att vara här. Tack så mycket. Tack. Tackar.